Ja, ska vi säga någonting lite mer om varför vi är här och presentera oss lite mer kanske? Ja. Ja, då kan jag börja med att säga att jag är också historiker, men jag är här i egenskap av utredare och handläggare på Kungliga biblioteket i ett projekt som heter demokrati100.se. Ni kan få jättefina bokmärken efteråt. Och det här projektet är då betalt av Kungliga biblioteket och Riksbankens jubileumsfond. Men bakom det här så står ett stort nätverk av arkiv och museer och bibliotek och forskare som är intresserade av tillkomsten av den allmänna och lika rösträtten. Så det är jag. Ska du säga något? Ja, och jag heter då Josefin Rönnbäck och kommer från Luleå tekniska universitet och är lektor i historia där. Och är en av forskarna som har bidragit med en text. Ja. Här på webben. Och gjort så väldigt mycket mer också. För Josefin är ju en av dem som har skrivit väldigt mycket om den här tiden. Och en av de tunga forskarna på det här området helt enkelt. Oj. Ja, så idag ska vi göra en short version och berätta lite om varför vi är här och vad vi är här. Och då kan man väl säga väldigt kort bara att det här projektet startade för flera år sedan. När Riksbankens jubileumsfond bestämde sig för att ja, men nu kommer ju snart det här demokratijubileet upp. Vi vill göra någonting. Vad ska vi hitta på? Kontaktade riksdagen, kontaktade flera olika aktörer, hade stora nätverksmöten och försökte liksom komma på vad ska vi nu göra med det här projektet. Och det startade med att man egentligen var väldigt imponerad och tyckte att det var roligt med det här firandet som de hade haft i Norge 2013. Just precis. För då var det 100 år sedan de firade kvinnlig rösträtt, var det de specifikt gick in på också då. Och de gjorde det jättefint genom en väldigt fin webbplats. Man kunde söka massor med digitaliserat material. Så där började tankarna. Och sen startade det här projektet och man började fundera så här, okej, men vi har inte riktigt lika mycket oljemiljoner att digitalisera för. Hur ska vi göra då? Och man gick in på den där sidan och det var ganska svårt att söka på. Så då växte det fram att man borde nog göra på ett annat sätt. Skapa artiklar och skapa en webbplats. Så startade hela det här projektet. Men sen kan man ju fundera nästa fråga, Josefin. Vad är det vi firar egentligen? Varför håller vi på i flera år i Sverige och inte bara ett år som i Norge? Det är ju faktiskt en ganska trixig och intressant fråga. Ja. Och jag brukar säga att vi firar demokratiska genombrott. Mm. Och då menar jag i plural. För det är nämligen flera viktiga händelser, ja, som har inträffat. Och vi börjar att fira redan i år. Mm. Och då är det egentligen den kommunala demokratin, skulle man kunna säga. När alla, i princip alla, får rätt att rösta i kommunala val. Och inte minst då är det så att det är också då som man tar bort den graderade rösträttsskalan. Det är då vi får den lika rösträtten. Just det. Alltså en person, en röst. Innan dess så hade man antal röster utifrån hur mycket pengar, hur mycket skatt man betalade. Precis, och då kan vi ta fram den här som är en bild som ligger på demokrati100.se som liksom illustrerar det här problemet lite. Vad är det vi ser här nu egentligen då, Josefin? Ja, här kan man ju se hur olika personer så att säga viktas. Och ena bilden visar det gamla, ja, systemet och det andra och den här förändringen. Precis, för skillnaden här då som man uppfattade som orättvis, den vänstra bilden, det var på den tiden när det inte var en person, en röst. Och det kan vara lite så konstigt för oss att förstå idag, för man tänker att det är så självklart att det har varit så hela tiden, men det var inte så tidigare i kommunala val. Och då har det funnits olika skalor. Det han visar på bilden här, 5000, det var en ganska krånglig skala. En person kunde ha 5000 röster. Sen ändrades det där till 40 röster. Mm. Men det var fortfarande så då att alla röster vägde inte lika helt enkelt. Och det är det som den här bilden visar. Och varför uppfattar man det här som ett problem då i samtiden? Varför tyckte man inte att det var okej att det var så här? Nej, men det är ju förstås en orättvisa. Mm. Och att man såg att människor hade inte samma möjlighet att påverka och sin egen situation. Just det. Och samtidigt här växer ju också de här olika andra rörelser fram också, folkrörelser och så också. Där det ser lite annorlunda ut. Och hur funkade det där? Hur tänker du nu? Jag tänker så här, att det i de här folkrörelserna så hade man lite andra system. Man hade inte det här med att det var en graderad skala, utan att man har
det var mer självklart att det var en person än ja, oss. Precis, precis. Så det är en sak som händer. Men ja. Det händer annat också som gör att man ifrågasätter det här. Partierna växer fram. Och... Ja, det är ju en omvälvande tid på många olika sätt. Så ja. Att det är, där man driver de här viktiga, viktiga frågorna. Precis, och det är ju inte bara, Sverige är förstås inte isolerat heller. Sverige är ju en del av Europa och det händer andra saker som gör att man också påverkar det här och vill ändra. Men det här är ju då en av de viktiga genombrotten. Och, exakt. Och verkligen poängterar det där, den lika rösträtten. Just det. Ibland är man lite slarvig och så pratar man allmän och glömmer det här lika, för det här lika genombrottet är nästan... Och då är vi på 1918. Men vad hände sen då? Vi hoppar fram med en bild här. Japp. Och 1919, vad hände då? Ja, 1919, det är ju kanske då vi kommer att ha den riktigt stora balansen och fira som bara den. Mm. För det som händer då, som är revolutionerande, eller vad man skulle kunna säga, det är att det så kallade könsstrecket försvinner. Det. Det vill säga att kvinnor för första gången får rätt att rösta i riksdagsval. Alltså, kvinnor får den nationella rösträtten. Och det är då för första gången. Dessutom så är det så att fler män får också rätt att rösta. Mm. Män som tidigare inte hade haft rätt att rösta. Och den tredje och superviktiga saken som, som man glömmer bort, det är att kvinnor fick inte bara rätt att rösta. De blev också valbara. Mm. De kunde helt enkelt väljas in. Ja, men det fattas ju inte bara beslut här, utan det fattas ju också beslut 1921. Och vad är det så? Och sen är det ett val där också emellan 1920. Fick kvinnor rösta då? Nej. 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 För rösträtt sa jag 1919. Men egentligen kanske det är 1921. Mm. Vi kanske ska vänta, vi ska ha ett ännu större firande om några år. För det var då grundlagsändringen gick igenom. Och det var inte förrän då kvinnor faktiskt fick rätt att rösta. Precis, och blev valbara. Och blev valbara. Mm. Och här har vi då också möjlighet att fira att de första kvinnorna också valdes in. Mm. Så att det är en process som sker flera steg. Så det är svårt att isolera bara ett år och säga att det var det här som avgör. Ja. Och det här är ju de formella rättigheterna. Just det, precis. Och med 1921, då är ju inte bara, är allting färdigt då 1921? Eller vad händer då? Eller finns det fortfarande problem? Finns det fortfarande någon som inte får rösta då? Absolut. Mm. Så att här kan man ju också, är det den allmänna och lika rösträtten som har införts 1921? Nja, på ett sätt och vis, men ändå inte. Det som händer, det är att det är samma villkor som gäller för både män och kvinnor. Mm. Samma villkor. Det vill säga, om det fanns restriktioner och begränsningar för män, så gällde de också för kvinnor. Mm. Så man kunde helt enkelt förlora rösträtten om man hade fått fattigvårdsunderstöd eller hade suttit i fängelset eller en massa olika saker. Mm. Och flera av de här begränsningarna försvann inte förrän 1945. Mm. Så att det är kanske 1945 som skulle kunna ses som den här demokratins. En del av de här begränsningarna försvann bara för något decennium sedan. Ja, faktiskt. 1989 är det allra sista som handlar om omyndigförklaringen. Ja. Så man kan ju hålla på så här då. När ska vi fira egentligen? Men det, man får ju ändå lov att säga att det är någonting ordentligt som händer 1921. Ja. Både kvalitativt och kvantitativt stor skillnad får man ändå lov att säga. Absolut. Ja. Och här är det ändå inte, om man nu pratar om kvinnor, så var det ju, man uteslöt kvinnor som kategori, som grupp. Ja. Och en halva befolkningen helt enkelt. Så att nu får man ju lov att säga att det är en stor förändring. Ja. Men sen utöver det så det jag pratade om, valbarheten och de formella rättigheterna, de kommer här. Men vad vi kan se, det är ju att det har varit en lång tid av underrepresentation av kvinnor i de politiska församlingarna. Just det. Så det är ju en eftersläpning. Och den eftersläpningsprocessen, om man pratar om kvinnor som grupp, den har tog närmare 70 år. Ja, ja. Så det finns saker att säga. Och det är klart att det som den här sidan ska handla om då, det är ju framförallt
det som hände tidigare i historien. Men om vi ska bara lite grann gräva lite mer i det här och säga någonting om, okej, men då idag tänker vi så här, det är så självklart att vi har rösträtt och demokratin har alltid funnits och sådär. Men det fanns ju såklart motstånd. Vilka var det som var motståndare och varför tyckte de inte att alla borde få rösta? Ja, det var ju många olika saker förstås. Mm. Det handlar ju om makt och vem som ska besluta och vilken typ av samhälle som man ska ha. Mm. Och det var ju väldigt många, precis som du säger, rättigheterna trillade bara inte ner från himlen. Utan det var ju väldigt många människor som engagerade sig för kampen för rösträtten. Och det var nykterhetsrörelser, kvinnorörelser, olika föreningar som drev frågan och inte minst den här landsföreningen för kvinnans politiska rösträtt med kvinnor som organiserade sig. Mm. Och allt eftersom så började också olika politiska partier ta upp frågan på sina program. Mm. Och vilka partier är det då? Om man ska det var ju liberaler och socialdemokrater. Mm. Men även om de tog upp frågan på sitt partiprogram så dröjde det ändå till man började aktivt driva frågan. Ja. Men det segaste motståndet och som var det mest hårdnackade, det kom ifrån de konservativa i första kammaren. Mm. De höll emot in i det sista. Det fanns de som röstade mot även när det så att säga gick igenom. Ja. Och det som och det kanske är svårt på ett jättekort sätt att säga vad är det som får bägaren att rinna över, men kan man säga någonting superkort om liksom varför det blir så då? Vad tänker du om det? Det är precis som du säger, det är jättesvårt. Ja. Jag tror att det är viktigt att betona att det här är en process. Det är många små ingredienser. Och det hade också skett en maktförskjutning. Ja. Inte minst på grund av den proportionella valmetoden som inte heller ska ta för given. Som också gjorde att de här partierna som tog upp rösträtt på sina program blev starkare och starkare och starkare. Så att det var liksom en tidsfråga i vilket fall som helst. Mm. Och det händer ju mycket saker i omvärlden. Sverige är verkligen inte det enda landet och Sverige är inte först heller. De här firandena har ju varit i de andra länderna tidigare. Precis. Också, i de andra så att vi är ju faktiskt sist i Norden. Ja. Men ur ett europeiskt och ur ett globalt perspektiv så var det faktiskt ganska tidigt. Det ska man också komma ihåg. Bra. Då ska vi se. Sidan ser ut så här. Den kan man besöka. Ni kan få en sån här liten flyer och titta på ett litet bokmärke som ni kan kika på hur den ser ut. Och gå in och titta. Vi hade inte möjlighet att koppla upp oss här och flippa runt på den här. Men det går ju att göra i efterhand och kika lite mera på det. Men det finns mera att läsa där. Den här sidan kommer att växa, fyllas på. Det är forskare som skriver där. Arkivarier, bibliotekarier och även museifolk hoppas vi få in också så småningom. Som ska berätta om det här. Och tanken här är att det ska vara många olika perspektiv, olika sätt och att vi ska lyfta kulturarvet helt enkelt. Vi ska lyfta fotografier och dokument eller andra saker från den här tiden och berätta om den här utifrån den tiden helt enkelt. Och det jag tycker är så himla bra, som inte är min förtjänst, det är att det är väldigt mycket länkar i de här väldigt korta, översiktliga artiklarna så att man kommer vidare till olika typer av databaser och man kan också hitta empiriskt material direkt formulerat från den här tiden. Precis. Så att det tycker jag gör det lite extra användbart. Precis. Lite osäkert att vi inte har där så att vi kan klicka. Det är lite synd, men ni har ju, alla har väl smartphones här så man kan kika lite på sin smartphone och kolla. Ja, precis. Och då hade vi egentligen sista den är så fin, så nu fick ju inte ni ställa frågor här ändå. Men ni får komma och ställa frågor till oss efteråt. Men vi tänkte vi skulle visa den här bilden i alla fall, för att den är, visar precis det här som Josefin pratade om. Mm. Sverige var det sista landet i Norden. Ska vi säga något jättekort om vad det här är för någonting? Det här det är ett rösträttsvykort. Ja. Och det var ju ett sätt som de jobbade på, ett medel som man använde sig av. Och, kan man säga någonting jättekort om de medlen, andra sätt som de använde? För alltså det som var det viktigaste, det var ju egentligen det talade ordet. Mm. Alla de här heter det, resorna och folkbildningen som de ägnade sig åt. Anordnade möten, föreningsmöten, offentliga möten, mötte människor. Men också
De gav ut en egen tidskrift och de hade en massa broschyrer och även den här typen av propagandamaterial. Ja. Så att det var alla möjliga olika sätt. Men ordet att möta och delta i väldigt många andra möten, även i partipolitiska möten, och där igenom försöka förändra. Precis, för när det gällde just kvinnorna så hade ju de det problemet att de satt ju inte i parlamentet, de kunde ju inte jobba, de var ju tvungna att jobba på andra arenor helt enkelt. Just det. Ja. Och de åkte runt, land och rike runt, där det fanns en järnväg, dit åkte de. Ja, man kan nästan se hur de här lokalföreningarna, hur de ligger och följer järnvägsrälsen. Mm. Mm. Och då ska man också tänka att under den här perioden så var det ju inte lika lätt att ta sig omkring. Alltså, att ta sig upp till Kiruna i början av seklet, det tog ett tag. Ja. Och det var både båt och det var tåg och det var kanske häst och vagn. Och ibland fick de be sig på skidor och liksom sådär. Så att det var en av riktiga utmaningar. Och dessutom bara det här att resa och kanske resa själv utan förkläder. Ja. Eller vad man ska säga. Alltså, det finns väldigt, och man ska också vara medveten om det motstånd som de här, särskilt då rösträttskvinnorna, fick möta, och liksom det här förlöjligandet och sådär. Alltså, vi, eller jag, betraktar ju dem som hjältar och hjältinnor, men så var det ju inte i det samtid. Nej. Verkligen inte. Nej. Och det har vi inte så jättemycket om än på den här webbplatsen, men det kommer komma också artiklar om just de här satir- och nidbilden. Det som finns däremot är ju en text av dig, Josefin. Vi kan backa bara visa den där. Som handlar precis om den här Frigga Karlbergs monolog, några skäl varför kvinnorna icke skola ha politisk rösträtt. Och det är ju inte för att hon tycker att de inte ska ha det. Nej, utan här så driver man och skämtar helt enkelt med det här motståndet. Mm. Och den är ju skriven 1913, tror jag. Och den är helt läsvärd och funkar skitbra idag. Och läser man den så förstår man verkligen motstånds argumenten. Eller man håller ju inte med om dem, inte förstår dem på det sättet. Men man förstår vilka motståndsargumenten var och vad de hade att bemöta. Mm. Och den kan man gå in och läsa i en artikel som Josefin har skrivit tillsammans med Kristina Florin och som tidigare varit publicerad i Könspolitiska nyckeltexter. Så den har vi fått återpublicera här, och man kan klicka sig vidare till den artikeln, och man kan klicka sig vidare till den här monologen som finns digitaliserad i Kvinnsams samlingar under Göteborgs universitetsbibliotek. Den här bilden, om jag bara får stanna till lite grann, den är ganska vanlig och används ofta. Och det är alltså ett rösträttsspel. Det är också ett sätt, en propaganda, skulle man kunna säga. Men den visar också en del av den här processen som demokratiseringen handlade om. Och här kan man också se en del av nyckelpersonerna. Här kan man också ta del av händelseutvecklingen i andra länder när rösträtten har införts i andra länder. Och precis som ni vet det här spelet, ibland så går man fram och ibland så hamnar man och så får man gå tre rutor tillbaka. Mm. Och så funkar det i det här spelet, och så funkar det på sätt och vis också i verkligheten. Mm. Ja, så är det. Jag tror att vi kanske ska ta och avsluta där helt enkelt, för nu har vi ungefär sagt det som vi ville få sagt. Och ni får hemskt gärna komma och prata med oss efteråt. Och, så vi tackar för oss helt enkelt. Mm.